Hej, välkomna till Paper Mario The Origami King. I förhållande så kom vi hit till the House of Tricky Ninjas i Shogun Studios. Och så, klarade vi av det helt enkelt. Och yes, vi träffade även Luigi då i själva, i det där stället. Och så fick vi Shogun Studios Master Key av Luigi då till och med. Så det var ju lite intressant. Men idag ska vi gå tillbaka då till... Eller gå tillbaka, vi är ju redan i Shogun Studios, men vi ska gå ut härifrån i alla fall. Och fortsätta utforska helt enkelt, för det finns fortfarande lite grann kvar liksom att göra här. Så yes, det här är ju en grej, om vi snackar med dig igen. One try your hand at some Shogun Studios style fishing. Step on up and give it a try. Just det, jag gjorde det här, jag är Royal Pass Holder, bla bla bla. Jag gjorde ju det här i förra avsnittet. Men, eller det var den förra. Men jag uppfattade inte att man kunde göra någonting. Men, det kan man. Det finns en fisk. Som ni ser där nere, hur gör man? Så, hallå? Varför går det inte? Och vi måste vara där då. Så någonting. Jajamän, perfekt. Så, det finns en fisk som är speciell då. Och ni kommer se varför. Fick han? Nej, jag missade på något sätt. Men, oj, nu försvann den då, eller? Det ska vara en som heter typ så här origami. Men, nu ser jag den igen. Okej, vi måste vara lite snabbare tror jag. Vi ska se där kanske. Kan vi movea den på något sätt? Det vill jag väl inte göra. Det är lite svårt. Eller kan jag liksom, kan jag skjuta ditåt? Nej, det kan jag inte. Nu. Oh yeah. Då ska vi se, då väntar vi. Jag är ju noob too early. Ja, jag märkte det. Ja, det här tar lite tid. Där kanske. Möjligtvis. Om vi väntar ut den här nu. Kom igen. En till kanske. Där ja. Nu måste det ändå funka. Jajamän. Och då får vi en origami fish. Jag vet inte vad det är. Det är en toad faktiskt. Jajamän. Hey, what did you do that for? I was happy in that river. Had friends. I was popular. Oh man. Synd. Jag vet inte om vi räddade honom på riktigt. För han blev ju inte så glad. Men finish fishing. Yeah. Nice. Då ska vi se. Så yes. Vi har ju den här nyckeln nu då. Och det fanns ju ganska många dörrar ändå att öppna liksom. Så. Jag vet inte riktigt hur vi ska börja. Men jag tänker att det fanns en dörr vid infocentret här borta. Så vi kan väl börja med den liksom. Jag tror det var här inne till och med. Om jag inte minns helt fel. Och då fanns det ju en dörr här borta. Så vi öppnar den. Eller går det? Nej, här. Open. Yes, då använder vi Shogun Studios Master Key. Det här borde funka. Ja, det gör det. Nice, då går vi upp här. Då ska vi se. Då är vi i ett rum. Jag kan tänka mig att det finns någon sorts toad någonstans. Kanske bakom dörren. Close. Aha. Där var han. Oh, it's you, Mario. Thank goodness. Those folded soldiers look tough, so I strategically sequestered myself. As long as you're here, I'm sure everything will be fine. That means I can reopen the souvenir shop. Yeah. Nice. Då kanske vi ska dra dit redan nu då. Om det inte finns något mer att göra här, men jag tror inte det, va? Nej. Det var nog bara en toadon. Eller bara, han öppnar ju upp souvenirshoppen så att, det kan vara rätt bra ändå. Kan vi köpa något här kanske? Vi kan kolla, eller måste vi prata med dig då, eller? Welcome, interested in a souvenir shop, in a souvenir from Shogun Studios. Ja, det är jag. Men det här var nog inte infocentret då, utan det här är nog souvenirshoppen, just det. Vi kan väl köpa en firehammer. A hammer that blazes with flames when whacking an enemy. Ja, vi köper väl en, antar jag. Det får väl räcka liksom. Vi skulle även kunna köpa en ice hammer. A hammer that crackles with ice when whacking foes. Ja, varför inte? Sen har vi en tail, det har vi redan så vi skippar några. Svampar och sånt, vi har ganska mycket av dem. Vi skulle kunna köpa denna. Big Show Theater. What drama? It's a collectible treasure of Big Show Theater. Ja, 10,240 gold bits. Ready to buy? Absolut. Man kan ju inte missa ut på en collectible treasure liksom, nummer 46, Big Show Theater. Absolut inte. Dock har vi, come back soon, and don't forget to equip your weapons in the plus menu. Just det.
Men vi har faktiskt missat några collectible treasures. Bland annat i just, vad heter det, House of Tricky Ninjas. För om man hade hittat alla hidden ninjas där, då hade vi faktiskt, ja, då hade vi fått en, alltså en, vad heter det, ja, vi hade fått en collectible treasure då. Så det är ju lite synd, men ja, så är det liksom. Vi har missat den nu och jag tänker att jag ska nog inte köra 100% på min Let's Play här, för det blir lite segt och det verkar man spelat ganska långt ändå liksom. Så ja, jag kanske nöjer mig med att göra det efteråt sen när jag, om jag kör liksom, ja, offscreen någon gång så. Men ja, just nu kommer jag inte göra det i alla fall då på Let's Play. Kanske blir på livestream dock, det vet man aldrig, men vi får se. Då ska vi se. Så yes, var den här öppen? Ja, nu går jag nog in i onödiga hus känns det som, men jag minns att det var någonting mer vi kunde öppna. Det känns som att det var två grejer till och med förutom main-dörren då så att säga. Så ja, jag är lite osäker dock var vi ska vara. Det känns som att det kanske var typ här uppe någonstans. Möjligtvis. Jo, men det var det, det var det. Om vi går hitåt. Det här stället var låst, så ja, vi tar och öppnar upp här då. Tror jag i alla fall. Vi prövar. Kommer det funka, frågan? Det hoppas vi. Jajamän, där är dörren öppen och vi är inne. Då ska vi se, vad är det här för ställe då? Can you solve the puzzle? House of Riddles. Då ska vi se, ja just det, där har vi Can you solve the puzzle? Fast baklänges där nere. Då ska vi se, vad är pusslet då? Skulle kunna vara någonting här vi kan öppna? Nej, det kan vi inte. Vi kan inte slå. Nej, okej. Ja, nej, där kan vi inte göra jättemycket. Jo, här var inget där. Vi kan inte göra jättemycket där dock, men kan det finnas något här? Open. Ja, fast frågan är om vi inte ska göra så. Nej, det finns inget där. Okej. Kan vi, alltså, kan vi göra någonting här undrar jag lite? Det känns inte riktigt som det. Jag vet inte, vi kanske kan göra så här. Det har jag gjort tidigare, men det har inte gett något resultat tidigare, så jag vet inte. Ja, det där var svårt, vad är det där då? Ingenting fortfarande, eller? Konstigt, alltså ja, det här är ju konstigt. Får man ingen mer hint, eller? Jag vet inte, kan det finnas något här? Om vi öppnar upp denna. Oj, nu händer det någonting. Ja, okej. What? Var det hela pusslet? Det känns ju väldigt konstigt kan jag tycka. Men absolut, vi tar det. Jag tänker inte tacka nej till en kista. Vad det nu kan vara i den då. Det är lite oklart, men vi prövar. Det är ju en Max Apart plus 5. Ah, helt okej, okay, helt okej. Okay. Men det känns som det finns någonting mer. Jag tror att om vi skulle typ så här gå tillbaka och öppna upp dörren åt andra hållet. Då kan det ju vara någonting att man, alltså, om vi gör så här, så, och så likadant på andra sidan. Det skulle ju kunna öppna upp någonting annat då. Jag vet inte. Det känns som att det skulle kunna vara så. Men nej, det verkar inte vara det. Ja, då har vi i alla fall fått en plus heart liksom. Så nu har vi lite mer HP. Det är aldrig fel att ha det, tänker jag. Så ja, men nice. Då ska vi se. Då har vi gjort det. Då har vi öppnat två dörrar egentligen. Och jag tror det var en dörr till. Förutom den här stora då alltså. Så om vi går, ja, alltså vänta, var det inte vid denna här, det här borta, ja, här borta var det. Det var stängt där uppe, tror jag i alla fall. Jag kan ha fel nu, eller var det här kanske? Ja, där, det var öppet. Har jag varit här innan? Nej, det har jag nog inte. Ja, jag har bara missat det här stället. Okej, okay, då, ja, då hittade vi det nu i alla fall. I'm saved, but my mouth tastes like ash. I mean, dire need of refreshments. Maybe some tea will get the taste of soot out of my mouth. Bleach, bleach. I saw this weird guy inside the Tranquil Pipes tea house who drinks tea with a straw. Ja, jo, vi har redan hittat honom tidigare, så det hjälper inte jättemycket. Men okej, okay, då går vi vidare. Jag tror som sagt att vi kan gå in här. Det finns ju en kista där inne och en sensor lab ser ut som där borta, så vi prövar ju så. Precis, vi behöver en nyckel och vi har en nyckel, så det är bara att öppna upp den här dörren också. Så där, aha, då är vi här. Nice. Då kanske vi får en collectible treasure, det gör vi. Number 47, canned food party trio. Nice, ja, cool treasure. Då ska vi se, då ska vi bara göra så här. Vi har tillräckligt mycket konfetti, tror jag. Och ja, där var alla non-bottomless holes uppfyllda.
Eller vad ska man säga, ifyllda kanske. Och nu har vi en sensor lab. Kan jag rädda den här toaden då antar jag. Så där snart kanske. Där ja. Nice. Gah! Phew! Thank you so much, Mario. I thought I'd be jammed in there forever. This is one of the sensor lab's satellite offices, located right here in Shogun Studios. What do you say, Mario? Want to fax travel to our main sensor lab location? Nej. Det låter inte bra, för vi har ju fortfarande grejer att göra här liksom i Shogun Studios, så... Ja, nej. Det känns inte jättesmart att göra där. Men okej, okay, ja. Alltså, jag tror att det där var allt. Jag kan inte tänka mig att jag missat något annat, för jag liksom ändå utforskat i nästan, vad kan det vara, 4-5 avsnitt nu här, så det känns väldigt orimligt att det skulle kunna vara mer grejer egentligen, så vi skulle till och med kunna kolla här liksom på mappen. Ja, vi har missat en Toad troligtvis, och ja, ganska mycket i Ninja Attraction, men ja, alltså, och lite question mark blocks hit också, ja, jag vet inte, alltså det är klart, jag har säkert missat någonting, men jag har nog hittat ja, det mesta, tänker jag. Så vi savear. Oj, jag missade saveblocket 2 gånger. Så, där fick vi den. Och ja, det är väl bara att gå in till Big Show Theater, som det heter då. Så vi går fram till dörren och ja, nu är det showtime, så att säga. Vi öppnar upp den med våran master key, som den kallas. Och ja, nu är det dags. It opened! Wow! This key really is the ruler of all the other keys here at Shogun Studios. I wish there were a good word to describe that. Ah, forget it. Time to focus. Now we can rescue the other toads and get rid of that streamer. Totally. I'm sure it's going to be exactly that easy. Ja, jo visst, vi säger så. Men ja, save oss nu ändå, så vi hade väl inte behövt save, men oh my god. Oh, cool. Cool. Ja, väldigt coolt. Ah, run away! Ja, det låter som en bra plan. Det var väldigt mycket fint det där, får man väl ändå säga. Men okej. Okay. Måste vi hitta en annan ingång då, kanske? Wow! There was so many bad guys! Too many bad guys! We can't just breeze right through. Those foldy and stumpy guys will clobber us. We need a disguise. Something to hide the way we look so we can walk right through that crowd. Ja, just det. Då får vi väl använda Goomba Mask, antar jag. Vi har ju Samus Mask och DK Mask, men ja, jag tror inte de passar in i det här sammanhanget liksom, så ja, vi kör Goomba Mask. Borde funka. För jag menar, det är ju ändå några Goombas där inne. Oh, perfect! We can all hide under that huge mask. Is this plan going to work? Ja, det får vi se. Jag menar, det... Ja. Det är ingen jättebra förklädnad, men vi försöker, så får vi se liksom, det, ja, det kan funka. Big Show Theater. I think this is gonna work. Tjena. Just act natural. Ja, det får vi göra. Okej, vi går som en gumba, det verkar funka rätt fint. My heart is pounding. Vad händer om vi går in i någon då? So close, keep it together. Ja, det är bara att gå vidare nu, jag tror vi har klarat det faktiskt. Om vi bara tar sista stegen här nu. Så där. Nice. Det funkar. Ja. Då är vi inne i templet. Eller ja, i teatern antar jag. Phew, that was intense. I can't believe we made it through. Ma'am, are you okay? Why are you turning away? Because if I look at that big goofy face again, I'm gonna lose it. Take that mask off, Mario. Hurry. Okej, vi gör så. Hon verkar inte gilla gummamasken. Okay, so we're in the castle. Where do you think they're holding all of those toads? That streamer looked like it was wrapped around the roof. Maybe there are stairs or an elevator. Ja, kanske. Vi får väl hoppas på det, annars blir det lite jobbigt. yes, vi har lite olika saker här. Vi har en kassaapparat. Kan vi öppna upp den, eller? Vi kan göra någonting här borta. Today's performance. Open seats. Few remaining. Start time momentarily. Okej, så det börjar alldeles strax då alltså. Vad står det här då? A very special performance, directed by me, myself and I. Starring, why spoil the surprise? Ja, jo, sant. Big Show Theater is a unique tower-style theater, offering a variety of shows on 4 different floors. Ah, det låter ju rätt coolt ändå. Attention, honored guest of Big Show Theater. Your attention, if you please.
Today's very special performance will begin very shortly. So fill those seats before I snap. My patience is stretching thin. I shan't tell you twice. A special performance? Here? Now? I know we're here to save the toads and take that the streamer down, but a special performance sounds so special. Oh, what should we do? Ja, jo, nu blev det lite jobbigt här alltså, men vi kan save här inne också. Varför inte liksom? Vad står det här då? Today's program, first floor special, second floor special, third floor special, fourth floor. Oj då. Ja, jag antar att det är special på fjärde floret också. Vi får se. Men yes, vi går in till första floret antar jag. Eller, vi var väl redan på första våningen, men ja, vi går in hit i alla fall. Huh? All the toads are just hanging out in here. Wow, you're right. They seem fine. They even have air conditioning in here. Ah, this is great. Now we can relax and enjoy the special the special show. Let's find some open seats. Last call. There are still still three very open seats in the very front row. Ah, det känns lite sus, måste jag säga, men ja. We know seats are scarce, but this is a this is a bit much to ask of us, don't you think? Jo, alltså är det många toads där som är ihop bundna, jag vet inte. Och de här är också bundna ju, ser man ju. Och det här är ju, det här är sus. Vi kan inte gå upp här eller? Jag vet inte. Kan man göra någonting här uppe? Känns väl inte riktigt som det. Om man inte kan typ göra lite parkour här, det kan man ju. Men det är nog inte värt det. Vi sätter oss på de tre sätena här liksom, sådär. Då ska vi se. I can't wait to see what kind of show this is. It must be a full-on Shogun celebration. Special show. I can't wait. Let's go. Shh, ma'am. The show is about to start. Just det. Oh, sorry. It's so quiet in here. Wait. Why is it so quiet in here? Aren't toads usually super lively and, you know, loud? Ja, jo. What? Ja, de är bundna. Everyone's tied to their seats. That looks so uncomfortable. It's a literal captive in audience. What's tying them down? Rope? It looks too stretchy for rope. Ja, det är ju gummiband. Attention, audience. We have a very few final announcements for our very special guests. Oj då. Outside food or drink, flash photography, and opening the menu screen while on stage are strictly super duper prohibited. With that said, please sit back and enjoy this very special show. Okej, vad händer om vi bara trycker plus nu? Ja, vi får inte ens göra det. Där kommer en toad. Jaha. A dry wind blows through a quiet prairie town. The people of this town lead simple lives, but they also live in fear. Oj då. Det låter ju spännande. Kolla här, lite vilda västern. Do you think that a deadly outlaw will show his face again today? I hope not. He raises such a ruckus when he comes to town. Huh? No ninjas? No shoguns? Nej, verkar inte sån här. Run! Head for the hills! The outlaw is coming! Uh-oh. Oj då, oj. Det där är ju en riktig outlaw, alltså. Grr, hand over your valuables or there'll be trouble. Whoa, what a cool villain. This outlaw means business. Woe is us. We're surely doomed. But wait, is there a hero among us who, among us? who might stand up to this ruffian? Kanske? Uh-oh. Det är Mario som är hjälten alltså. Okidoki. Då är det bara att savea och hoppa rätt in i fighten, verkar som. Yes. What's this? Think you're gonna stand in my way, you lawman? Jajamän, det är min plan. Oho, a tough guy, eh? Alright, have it your way. Det rimmade. You and me are gonna have a duel. When you see fire, press A. Aha. Fire too early or too late and you lose. Only press A when you see fire. Aha, låter bra. Ska vi se. Oh, jag tänkte trycka redan där. Ready? Och fire! Oh wow, det där var ju svårt. The hero was quicker on the draw and popped that outlaw to pieces. Yeah. And so peace returned to the town, thanks to the mysterious lawman.
Ja, så var det faktiskt. Vi fick det att bli till fred liksom. Nja, dropping your guard a little soon, didn't ya? Uh-oh. En till sån här. Oh, he looks like trouble. Ja, det gör han faktiskt. En riktig spike. You're gonna have to duel me too, just thinking do-gooder. Uh-oh. Inte bra. Det här är ju... Nu är det läskigt alltså. Kommer han vara bättre än förra? Det är ju den stora frågan. Ready... Kom igen då. Fire! Och där uppe var han. Det var lite sass nästan. The heroic lawman struck in a flash. Another ruffian has been defeated. With two villains down, peace has finally been restored. Oh yeah. Men okej, ska vi prova att gå tillbaka igen då? Det verkar inte gå. Nej, vi får väl gå runt lite. Whoa! Gwaha! So, you're the pesky lawman I've heard so much about. Get back to center stage, Mario. Jaha, ska jag... Okej, nu så. Lite svårt att hänga med där. This is the best show I've ever seen. Ja, jo, den är rätt bra då. You took out my gang, but can you beat me? Ja, det tror jag nog faktiskt. Om vi bara håller koll på var den här Fire-snubben befinner sig. Då ska vi se. Ready? Och så snart kanske... Oj, det händer grejer på skärmen. Det händer mycket, mycket grejer. Kommer en Fire snart kanske? Det kan man ju tänka sig faktiskt. Inte än. Där! Så ja, nice. Easy peasy. With lightning speed, lawman defeats vile gang leader. Yeah. Our hero has brought peace and tranquility back to the town forever. Thank you, brave lawman. Thank you, Mario. Yeah, vi klarar det. Nice. Ja. Sorry, Mario. We're not done yet. You'd better get back in your seat. Okej, då får vi väl göra det. Vi kan ta upp konfetten när vi ändå är här. Men yes, vi sätter oss igen. Så där. Oj. That was so cool, Big M. I want to have a quick draw duel next. Ja, visst. Why didn't you tell us you were such a great actor, Mario? Ja, jag har det i mig. That's not how that scene was written. They were supposed to pop you to smithereens. I despise improvisation. Time for the next stage. Let's make sure he breaks a leg this time. Uh-oh, det låter inte så bra för mig. We will now move on to the next stage. Please keep your arms and legs tucked safely inside safely inside your ails. Okej, okay. Då åker vi uppåt alltså. Det är rätt coolt nog att det finns liksom flera nivåer i samma byggnad, så att man bara åker upp med hela scenen liksom. Eller inte hela scenen, men hela publiken åker upp i alla fall till en ny scen. Det är väldigt coolt. Då ska vi se. This is an elevator? How fun! We'll reach that streamer in no time. Ja, vi säger så. Då ska vi se. Då lyfts den där upp. Oh! Birdo! Vad gör hon där? Wow, who is that? Ja, det kan man undra. Oh, det är en Koopa Troopa där borta. Det är två Koopa Troopas. Vad gör de? Okej. Okay. Hey there, good looking. Wanna go start some trouble? Vill hon det? Jag tror inte det, va? Uh-oh. En till Koopa gang där borta ser ut som. Jajamän. En av dem har solglasögon. Ja, och de andra har inte det av någon anledning. Det är väl en som är leader ändå, kan man väl tänka sig. Scram, Sam! She's gonna be my main squeeze tonight. Well, slow down, boys. Your enthusiasm, adorable. But I'm not sure either of you has what I'm looking for. I need a strong little go-getter. A rugged handyman who gets the job done. I love her. And luck me, I hear we have a celebrity in the audience who fits the bill. Ja, jo, jag kan tänka mig vem det är. He's got sensitive eyes, a burly mustache, nice beefy calves to power those big jumps. Get on up here, Mario. Let's see you go toe to toe with these shellions. Aye, man, nu är det dags. Vi kan väl ta save här också då, antar jag. Bam. Och frågan är nu, ja. Vi kör den också, men sen får vi nog ta avslutet när vi har gjort hälften liksom. Så ja, så får det bli. Hey there, overalls. Glad you could join us.
You're the greaser this bird is gaga for. What a load of baloney. Heh, we'll see how tough he is. Let's dance. Ooh, what a treat. And it's not even my birthday. I want to see a good clean fight. Try not to bruise each other too badly, okay? Vi ska försöka. Så yes, nu är det dags för fight. Hur ska vi göra här är frågan. Kan tänka mig vi måste hoppa. Ja, bam kanske. Ja, där fick vi en faktiskt. Så jag antar att, där får vi hoppa också, nice. Jag antar bara att vi ska hoppa på en av de här då. Kanske lättare sagt än gjort, men ja, det borde bara vara, oj, jag missar den. Det känns ju inte så svårt egentligen, men ja, sådär, bam. Nice. Man kanske till och med kan göra så här direkt. Ja, ja nästan. Sådär, det funkar med bam. Ska vi se nu, nu är det väldigt många på en gång här tycker jag. Men vi överlever, bam, fick vi en till. Sådär. Ska vi se nu, oj, nu är det inte många kvar. Ja, de sticker. Eller, nej, det gör de inte alls. Vad händer? You're pretty tough after all, but playtime's over. Yeah, it's time to bust out the advanced choreography. Jajamän, nu är det dags, vad händer nu? Wow! Okej, det är så här DVD, typ så här, när det är så här, vad ska man säga? Idol screen, typ. Nu ska vi se, vad händer här nu? Oj, han, vad gör han? Vad händer? Var det en glitch? Lite oklart, de fastnar i väggen på något sätt. Det där funkade, nice. Jag tappade rätt mycket HP, men vi får ändå hjärtan från henne där. Bam, där fick de. Easy win, easy win. Yes! Yeah, vi klarade det. Det var väldigt svårt. Ja, jag antar att vi klarar av andra nivån då. I knew you'd mop the floor with those delinquents, oh, but my gosh. Now I've got Mario Madness, and you've got the only cure. Oj då, där fick vi några pussar, oj oj oj. Jajamän. Come on Mario, get it together. It's just a stage kiss. Oh, I get it. You're pretending to be overwhelmed by your emotions. I love improv. Tough luck, overalls. Despite my prior warnings, here you are, with egg on your face. Okay. And that's my cue to exit. Ciao, Mario. I'll be dreaming of your our next performance. Yeah, precis. Wow, she only had two lines in the rehearsal. You okay, Mario? Ja, det är lugnt. Det går bra här borta. Woohoo! De är jätteglada ju. Även om de är fastbundna liksom, men ja, ja. Sorry Mario, we're not done yet. You'd better get back in your seat. Ja, men det ska vi göra i nästa avsnitt. Så tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så börja en like, så ses vi i nästa avsnitt då vi ska gå upp till våning nummer 3 och ja, även nummer 4 då troligtvis. Så ja, hej då.